minne kommer ju från den kursen du skriver. Ja, här är vi nu på morgonen. Solen har precis gått upp. Och vi har E4 och Puma precis framför oss här. Det är väl ungefär 3 sjömil till E4 och kanske 4 sjömil till Puma. De kommer för styrbord in och går framför oss, strax framför. Den båten så här nära av ledningen har vi inte varit på det här benet eftersom vi startade 7 timmar efter. Så att vi har kommit i kapp och nu är 4 sjömil från ledaren här på en tredje plats här. Vi har gjort ett bra jobb i natt och seglat VMG undanvind, alltså seglat lågt och fort här. Och de andra båtarna har seglat lite högre och lite snabbare än oss. Nu har de fått ett skift och gippat in här på detta, men jag har som sagt tagit in här ungefär 20 sjömil här på de senaste 12 timmarna på ledande båten. Så det är ett bra jobb. Det är nästan in i höjdtryck i Lams New Zealand för att komma runt det. För att komma runt det, ja. After 7 days of tight racing, we are getting really tight. There is two boats coming in on another jibe. It's E4 and Puma, and they're just crossing us. During the night and before that, we have tried to sail a little bit lower than the others. They have gone a little bit faster, and so they are coming, jibing in. And I think they're a little bit afraid of us because we have had a consistent good lane here, and we have slowly gained since the last 2 days. It feels like that anyway. So these conditions, they could very well continue for us, but I think we're going to see a change today into more headwinds and stronger winds. So then it's another game, but we are very happy to be here. The three first boats are very close together. Fantastic. Oh, it's not nice to wake up early to do a job, but